mår ni? Ja, vad roligt att höra. Välkomna till Sverige, Stockholm, Skarpnäck. Vi är glada att se er igen här efter pandemin. Jättekul. Ja. Mitt namn är Jeanne Masimango Manduma. Jag är mamma till många barn. Och jag är en av grundare till ASOV Stockholm. Och idag är jag, vad ska man säga, många tror att jag är ordförande, det är jag inte. Ja, jag är samordnare. Så många kallar mig för ordförande, det är jag inte. Ni är här idag. Vi är glada för att ni kommer hit. Det uppskattar vi verkligen. Jag saknar ord när jag ser på er. Det finns de som har åkt flyg många timmar för att komma hit, tåg. Några som har sovit på tåg, på bussar för att komma hit idag. Det värmer. Tack så mycket. ASOV, kvinnoorganisationen, har funnits i många år nu. Som ASOV började i östra Kongo efter sexuellt våld och krig. Vi hjälpte kvinnorna i Kongo, men efter en tid så kände vi att vi hade så mycket gemensamt. Jag frågar om de ska tolka. Interpret. Merci. Vi kände att vi hade så mycket gemensamt. Et nous avons senti qu'on avait beaucoup de choses ensemble. Avec nos sœurs du Congo. Våra systrar i Kongo. Avec nos sœurs au Congo. Många tror, när man tar flyg från Kongo, från Afrika och hamnar till Sverige, de l'Afrique est arrivé ici en och Suède. tror att man lämnar allt bakom sig. Beaucoup d'entre nous croient qu'on a tout laissé derrière nous. Men det är inte så. Mais ce n'est pas comme ça. Vi med våra systrar hade mycket gemensamt och vi har det fortfarande. Frères et sœurs. Och det är därför vi gick ihop och sa att vi måste organisera oss. Et c'est pour cela que nous nous sommes dit que c'est très important de s'organiser. Och det är därför vi bildade den här organisationen. Et c'est pour cela qu'on a commencé cette association. Kvinnoträffen, det kallades kvinnoträffen första gången vi träffades. On appelait ça le rencontre entre femmes. Och det var ju i lilla lokal. Et on le faisait dans la petite salle à côté. Vi var några kvinnor. On était juste un groupe de femmes. Vi var inte så många. Pas beaucoup. Men jag kan se några ansikten som var där då. Mais jusque-là, je peux encore voir beaucoup de visages qui étaient là la première jour. Och det är ju bra. Et c'est très très Det bien. har ju gått, när jag var gravid, jag kan komma ihåg när jag såg min dotter. Je me rappelle, j'étais enceinte, donc je peux encore me rappeler le jour. Så det var 7 år sedan. Et c'est déjà 7 ans passés. Tack så mycket för ni som har ju varit där då och ja, ni som är här idag. Merci pour vous tous qui ont été là de le début jusqu'aujourd'hui. Vi var kvinnogruppen, en liten grupp. Nous étions juste un groupe de femmes. Men vi kände att våra frågor, vi behöver ju involvera männen. Mais nous nous sommes sentis que c'était très important d'impliquer les hommes Om aussi, det ska bli förändringar. si nous avons besoin de changement. Det hjälper inte att utveckla våra kvinnor. Ça ne suffit pas de se développer en tant que femme. Annars det blir massa bråk hemma. Et pour cela, il peut y avoir beaucoup de conflits à la maison. Vi trodde att det blir mindre bråk om vi Nous blir nous sommes dit stärkta. que c'est très important d'impliquer les hommes pour éviter les conflits. Men vi kommer på vi måste ta med männen, våra män. Et nous nous sommes dit c'est important d'impliquer les hommes, nos hommes. Och vi kommer ihåg att de här små pojkar, Et nous nous rappelons de ces petits enfants. de kommer att bli män efter några år. Aujourd'hui, ils sont devenus des hommes. Och det kan vi se idag. Et nous pouvons voir ça aujourd'hui.
Jag kommer ihåg en som jag kan säga Joel, och Joels mamma sitter där. Je me rappelle un petit garçon qu'on appelait Youel à 7 ans là, et la maman de Youel est là, de Han fick Joël. inte vara med för Joel var så liten. Et elle ne pouvait pas être avec nous parce que Joël était très petit. Idag är det Joel som kör minibuss med massa kvinnor och barn till Linköping och Mais alla delar aujourd'hui, av le petit Sverige. Joël, il conduit les mamans, il les amène par-ci, par-là, à partir de Linköping jusqu'ici. För att kunna fixa det här i salen, Et pour qu'on puisse se préparer cette salle, vi har en tradition, det är ju våra ungdomar som gör det. dans nos habitudes, c'est nos jeunes enfants qui préparent cette salle. Och det har vi sett i de här år som har funnits, att det har gått i generationer vilka som får fixa salen. Et pendant le 7 ans qui a Sova été, on a fait de génération en génération quels sont les enfants qui vont préparer la salle. Så vi hade Nikula igår, eller igår och idag. Et hier, aujourd'hui, on a élevé le groupe des enfants aussi qui sont encore Och dans de la är på génération. andra rum där och tar hand om minsta. Ils sont là à côté en train de prendre soin des autres enfants. Så jag kände glädjen. Là, je suis content, je Jag suis très kände content. mig jätteglad. Très, très content pour ça, pour cela. Och det här jag vill dela med. Et ça, je voulais partager. Ja, det är de som åker runt och de frågade mig, ska vi inte hämta maten? Ce sont ces jeunes enfants, ces Ska vi jeunes, inte jeunes hämta hommes dricker? qui demandent, vous avez besoin de quoi? Qu'est-ce qu'on peut amener? De l'eau? Et puis, est-ce qu'on peut Förut amener det quoi? var vi mammor som åkte runt och Quand hämtade. on avait commencé à Sauve, c'était nous le C'est l'autre maman et qui c'est faisions grave. ça. Mais aujourd'hui, ce sont nos enfants et je suis content pour cela. Och jag är glad att ni är här idag. Je suis content de votre Jag présence. har inte skrivit någon tal. Je n'ai pas Det här préparé kommer från ce hjärtat. que j'allais parler, ça vient de mon cœur. Jag är jätteglad. Je suis très content. Ja. Och min glädje idag och kvinnokonferensen, jag ska inte ta så mycket tid, vi Je är ne vais pas redan för prendre sent. beaucoup de temps, mais je vais juste prendre l'occasion. Jag vill att vi skulle tillbringa en tyst minut. J'aimerais qu'on puisse prendre 1 minute de silence. Skarpnäck, det har varit en jättetung period för oss nu, det nya året. Dans notre quartier ici, Skarpnäck, il y a eu beaucoup de choses qui se sont Det har inte passées. varit lätt. Ça n'a pas été si facile. Vi har förlorat våra barn. Nous avons perdu nos enfants. Och när jag säger våra barn, Et quand je dis nos enfants, det är ju våra barn. je parle de nos enfants. En av de här, eller killen som blev skjuten till död, L'un de ces jeunes hommes qui a été assassiné, som jag abattu, tror att jag ska nämna i namnet, hur det que går je bra. pensais dire son nom aujourd'hui. Det är ju Yang Yalo. Il s'appelle Yang Yalo. Jag nämnde Joel. Et je parlais Han gick i de samma Joël. klass som Joel. Ils étudiaient ensemble avec Joël. Han hängde här, fixade de här Il stolar. était toujours à côté ici de la salle, en train de préparer la salle. Och Yangs mamma brukar ju laga mat när vi har La kvinnokonferensen. maman de Yang prépare la nourriture quand on a nos conférences ici. Men Yang sköts till döds någon söndag i februari. Mais Yang a été abattu un dimanche en Inte février. långt härifrån. Ce n'était pas loin d'ici, tout près d'ici. Ja, och efter det har varit en jättetuff tid i Skarpnäck. Et après cela, nous avons vécu beaucoup de choses ici à Skarpnäck. Så jag vill att vi tillbringar en minut till Yang. Et je voulais qu'on puisse prendre 1 minute de silence pour Och en Yang. annan syster till oss, Titi. Et une autre sœur pour nous, sœur Titi. Titi hade en vana att vara här med oss. Titi, il avait promis d'être ici avec nous. Jag tror förra konferensen var med till på affischen. Je me rappelle, la conférence passée, elle était même dans nos affiches. Titi brukade dansa. Om ni kommer ihåg, vi hade tjejer som dansade nigeriansk dans här. On avait des filles nigériennes qui avaient présenté la danse Så Titi nigérienne. lämnade oss. Et elle, le Hon mort, kunde ha varit här idag. elle allait être présente avec Så nous. jag ber er Je m'aimerais, om vi kan tillbringa en je tyst vous minut demande på de alla våra prendre barn i 1 minute de Skarpnäck, på silence Yang och pour för nos Titi. enfants Yang et Titi et les autres. Si on peut s'élever, prendre 1 minute de silence. Vi måste ta en Oj.
Tack så mycket. Merci beaucoup. Och i med det så Pendant tänker cela, jag lämna ord je vais till laisser våra la parole moderator. à notre modératrice. Tack så mycket. Merci beaucoup.